Men så en dag igjen vet jeg så helt til en morgen tar for til Neidar. At her får jeg ikke igjen og så til å være vennen. At han var ute det noen dag. Jeg her gjør det så ikke vi. Men så får jeg til korten. Og Neidene var stødd. Som vi drev på ivrig av Møyron til deres interhantan for Tirelsval. Tirelsval skulle være en av fyrlukker som verdens kjente, og de her skulle tårne standa at det gjør det, og flyggvødlen her, av Sandtøyten, her skulle tårne standa, og som gav Tirelsval. Og så beina veien til tarven og sa neita konar, ta kom han med ut til Og her er den hemmare stått fra som var jobba fra Kvøydamar, jeg vil gjerne stått. Og her begynte som å blega, som han sier først ved leison. Og tarvene var seg jo i sånn her, atter og fram, men her visste seg ikke som han støgga i luit i å. Og så tog det til fast, didler, smogte kanskje skjorten i av seg, skjortvenn og få skjorten i romsjeisen. Nei, var signa ved, så ble det her så trångt at han måtte fære og Kvøydamar. Jo, her sluppet så vel til task, kom tarven ikke til han slapp gjettet ham Kvøydamar. Men hver hentor tarven legger seg av baulen igjen for det her, og her sitter, og jeg har rans fri. Jeg her sitter langt, og tarven ligger. Nei, om man var ein. Og om man var arbeidskone og i tottene sin. Ja, så helter om man hetta være løyelega, at vi sitter her, og tarven ligger igjen for jokken, og vi får ikke bo frågen og få hjelp til han eka, og ikke folk er vant til å komme. Nei, så heldur han for jeg fære heim bær. Herre Jesus sier at her til å fære heim, og tarveren ligger her. Han fær til atte beina vei. Ja, det gjør det til samme, sier hun for å røyna kortet. Jo, så fære hun. Hun bær Jesus ved ett år, og her var hun så han fyllt igjen i heim. Nei, hva signa, tarveren lå i herrens fri, og hun gikk så heim. Ja, hun fær så vant under putjana. Nei, nu var Janus att och kommer till hus. Och Janus skötte sig åt och så bärgas det att hon får så inte hem till hus. Och ta Janus hunden vid. Och ta så frågan ned. Jag tar näga långt åren. Tejsa och nejt av koner och eisene tarven. Att tarven får vi härlan mellan beinene ta. Atter och nejten. Då tar hejan och vär och han är att han kommer i rätten. Og så får Janus, som han sier, vi hunden etter tarven, her var ikke eid jeg lamenterer, sier tarven ta fikk av hunden, og her mjørka vi ødlunga. Jo, så nu kommer det over en ettor. Nu manna tar seg, som han ikke flere manns, nu skal tarven drepas. Og så rauker tar tarven heim, tar var ongen vever om ordene, at her var bare gud av gange ettor, tar lødda dole dreka trætførster om gudene. Og hans Petter, som vi da var først snakket om, han skulle så skjøte av rifle, han la tatt hjemme fra treet. Så det ville være tatt tarven og kom mot trærne, og ta støgget igjen, og han slapp ikke langt. Jo, det var naturlig å skjøte, og hans Petter skjeit, som han la som for kulen i her. Og han ble så fletter her som han la. Og vi blant ofte når jeg ferast, vi er når gamlere, til ofte når else på kjapætere, og var dotteren som han tilstikna ganta Karl og Donald Gud og henne Elsepa. Og hun platt jeg sia for i åkken, ja, her var en steiner eisen platt jeg sia som tar lødde vompene av. Og han ligger enn, han det er det som gav steiner til skjaldsjorden. Jeg så platt jeg sia for i åkken at han, ja, de kunne huksa til, at han var så idlor. Jeg mener tar flett og han, tar jeg alt kjøtt til livet av kroppen og noen. Jag så upptant inte gå alltså på att fortälja för joken. Så man vi tror på ju om kött och te hur sidlar han var. Men här var det väl att han var hejtor då. Att här var det av öja tarven att kött jag glivande år. Nej. Ja, Daniel, nu tåsar vi fyrir det om mammutuna och skrötar, men jag skiljer till att du hever omkring söv etter om sammanbrester, taramittlen. Ja, men han är en sövan etter hos sier. Och det var särskilt en affär och jag med var blivit så sala veiker här tjåkon. Och han skulle som man skulle flyttas
av åttni kossuvär och ganska långkrig. Jo, smirilen skulle komma in av vann efter som gav man. Och så kommer pappan, han skrödde han till pappan och säger vian om han inte vill komma och hålla vakt i den natten. Han är funnit en annan man eisen i hålla vakt i den. Och lönnen skulle ta vara gå. Och han ropte pappan under fyra äger. Mamman skulle inte höra för att jag tänkas vian om. Jo, tar färdas under stovna och är denna löte bortor. Så förskrödar att det inte skär och pappan kommer in till mamman. Så säger mamman via nu jag går en kvärt. Vill de han ta reseferierna? Ja, nu var det här. Jag ska vara annar helt vakten något i honom. Och vad säger du vi han? Ja, jag lovar att jag skulle vara att jag skulle vara gålön. Nej, säger mamman, tar vi pappan är färd och att det inte skär. Du ska säga att jag för inte. Du kvar ska vi rätta till bödnen och ta jag kan färda kvar jag lötet här ska vara kanske till skåpen eller kvar det är. Jag tror vi inte av väg givet hon. Jo, pappan får så nacka langer ut. Du evigaste Jesus skrötar kämmen nåderatt. Under boxebröten om man för knöv, under nere öglor. Ja, mer den säger han. Nu är till färden i boxen att jag joggar nu och han är färden i kjortet jag tar. Ja, säger mamman, det kan vara. Men kvar lät du inte med höra till som till heja säga av jägvan. Beina väger. Till något inte gånger några sniväger och ta nog med. Nej. Han får ångkastärne, säger mamma. Ångkastärne. Och två kilo måtte skröta så nacka längre steg. Här vi blev det. Här vi blev det, ja. Så var det en doktor av här som pappan pratade jag fortälja för att det var ord. Och här kom så att till skåpen där. Men det var så att över här får inte hem. Och det var det var blivit mer tyvärr. Och alla blev så här jag klämde till bordet. Jo. Och här blev och i rockstånd jag klämde till bordet. Och allt det skulle vara loften någon törna in här. Och så en med en en packa och alltså i ferien vissa. Jo, så fedan ena för uta fisk och notten. Så för att det inte packa kvar jag måste ha som goa packa. Det var fått lära surrep. Nu finna tar boita fisk i att, tar boita i tvei, nog så stort, och tar boita i ödl. Köra så att det packa. Ja, nu kommer han in till det som goa med. Men alla låg vakt som var bossmännen. Ja, han ser att patchen är inte rejliga som man skulle väl. Och han hygger packan, han teger ett surrevli upp. Nej, står i te bit joja te. Han teger anna och te är te sam. Och han teger ett som och te var bit jag kvart är evig einast. Och då gav så godar blocker han tar sätter som man skulle hugga efter ödlor. Men alla gör det så lyckas som att sova. Men onken sväva lojka med. Så helt han för det säger, ja, titta vad gjort denna goa gel. Och allt med gramtet här var den sån där kvinna i köptet att hilaisen. Så skulle det ja. Så snart blir det sik. Och ta hej hukt väl att ödlon. Och tar gör det så att sova allir. Men han hej kort attre packan, kunde tar inte bära så ta före så av flenna. Är det som goa man vid surrebel. Och menet tar flenna som man inte doligan nu för att trumma upp i loften. Och nu är det, ja, han kallar sig kläm till borde med överin som tar vore tjad. Och så säger han vittar, jag visste inte halta kraft, vi är som sint i jävligt, så ska kvart en evig aina vara kort för didna. Så det vill det vara fri att sova om notterna för det tar. Ja, och så bland annat säger en är det för eisen och tar för och ta sätta det på kyrkan på sig. Men ta var nog så gott vev och ta för sig efter doktor. Och ta var brännarna få han i haven. Och menet har gink och tar ginken och här som också nägg och säger och att vännån. Och så kom till en också bratta bräcko. Och så för att snacka om att det här höttarna finns lamp. Hämtar och lamp. Så skulle han haft det till havnar och sält för brännum. Detta blev pratan också nägg om att det här.
Ja, och så säger han att han kommer till här så näggan jag säger lås i bräcken. Och så gick han samman om sägen papen, säger han är sintor. Och så leip han till och han fick en lampa innan väg. Ja, så säger han, vet du, det är nu lampa här. Kvar vill nu täga sig på benen till havnar och färre bränner på santel och sälja det för det bränner. Nej, vad signat, ha svära ju inte natt. Nej, inte en einas, nej. Då skulle bli lampa släppta stega. Ja. Det måste vara helst miskais och tjuven och tar finke pappa norr och det måste helst vara Jens Marius alltid som hej lagt am lea. La biet har om att snacka med pappan och komma norr till Kvalvukar. Alla jag tar med lea och agera. Kanske bär i brygg och ver. Då tar skulle för att göra vet han norr i Jögna Saxarna där, inne i Jögna Saxarna där. Jo, han jotta i så, och han får så norr, och han var så att han samlade veter i den norr. Ja, han kom och kunde attrafera så här att här gör det han. Och han lät så oalminteligen väl att han som tar vår lealiger och beskipelir i alla matar, säger han. Och han bor här så Thomas Ekholm. Och Thomas Ekholm var norska kon och de var de kom samman han var i norra och han var så långt jag lampor i skolan i norra. Hon kallades för Anna hända konna. Ekviliane som var så braglig och fyrig konna. Och härtle blod i alla matar. Mali har ju så särda Elsa Sintja vi pladjarna sig i isen. Hon pladde ofta när jag Sintja en sang och det var om man har stora råd. Det var inte vi så picka luttlån. Och så vaxen upp efter inte ödlig husen och måste fördreja sig gåre ut. Så stor vaxen. Och så bland Thomas Ekholm att fortälja för att han var norra. Ja, det här måste vara första jula morgon och han skulle vara ut och spaka. Nämligen som våra skolan och han. Och han är så gåan hoa för ontan. Och han är äggvilliga gåan och stärka krockstaplet denna sida från hon. Och i hånden i isen. Men hinner begås inte färra. Det var jag vet alldeles filtost. Det ongen visste kvar det kunde hända en man. Och säljarna vet han solen morgon. Nej. Han får bära stä undan tajm och fitta lödde. Och han gick så. Vid sig själva. Tajen är inte näga långt. Jo, nu möter han två med mannen. Här var bäg blöjor och tojer att prata vi. Och kvar gick på såna sojorna och Thomas Ekholm med min. Jo, så nu för att det spyr han om man inte av penken hej på jasen. Nej, sier han. Han hej inte det ena så öjre på jasen. Inte tog i. Att han hej guldstitcher, det var 20 kronor stitcher och han hej på jasen. Ja, helt det tajret. Det var nästan värsta för ju vita om man säger sanna det land lej för det han. Jo, så ger annars till och han ska så lägga hand av Thomas Ekholm. Och Thomas Ekholm radja stäven och han räkar ner halsen av. Och han fall ner för fötterna då. Och så skulle hin göra sig eisen i någon på samma mat. Och han radja i ära för till hin mannen. Och han fall eisen för fötterna då. Så nu kommer hin ner. Och nu så jag tar så var det att Thomas Ekholm stände stärrattor och tvär ligga för fötterna nå. Ja, säger att här. Hatta visste vi alltid att här måste bara vänta på hanta maten. Att här var jag bättre alltid fyllt. Nej, säger Thomas Ekholm. Här är inte hänt. Vi med fruska loj. Vad mer feilar inte. Ja. Det var alltså gott, säger att här. Så tåget tar männen som har räknat och viatene. Så tåget tar männen och får lojka till lovregler vi, det som går om morgon. Och så läser ända i Thomas Ekholm som har sett sig söverna vi. Vi som går och spaserar till det han gör inte. Jag vill fortsätta från det grinta för jag blir västman. Ja. Men nu flöte hit. Här måste helst vara och i 20 halvtid här. Jag var hemma till år. Och här var själv var varstadsmässig afton i grinta och kom i västman. Och det passade så att det var en leja där. Men här vill de inte färda för en tar var cykler och jag grinta var kommer in och kanske också detta av grinta. Men så får vi korten.
Vi var flere menn, vi måtte være en i 8, kanskje 9 menn, vi har en stor installering. Så tog det var flere badere sant i eisen. Jo, veggre var så valsegna godt. Jeg minnes hvordan jeg vil lunte i flei og slumpet her til jeg kom, store rinker. Jo, og vi kom altså vesteretten ned, vi måtte helst ferdig av Koltersund vei. Og da vi kom ned langere vest, og nå han vater undan åkken. Det var så snedet åra let her høyde. Først var ein år oppe, og først var tvær og så lasnar, og det la ikke om fliene tjata. Vi narka sånn og skjått baten. At jeg kan ha ferdig til nå komme tatt til nå, men og norra der. Ja, og det var nok så drukner sommer der. Ja. Men så bor vi med en enda gleder vårt her ved boen. Jeg vil gjerne glede å få enda. Så slapp av til å ligge heianes. Ta jeg jo fiske i Vestmann, som man ikke kjente jeg sinne til Vestmann. Men ta var bare en ussalig brygg her i heianes. Så gjerne var det Kolsteiner, særlig utenfor bedingen, at han var ute etter. Ja, han tar bedre Kolsteiner, alt som var. Ja, og det var nærmere dette av grint, da vi kom, og så skulle vi leide hus opp. Og det var han rådte for gutta seg. Han hei seglhuset ta. Ja. Jo, det var ikke annet å si at det var gruvelig han blod. Og bare ble det noe som det kjantlaren til her var som man gjorde. Her var bor og alt så til kjantlaren. Men det godt var ikke åkken. Jo, og så fører vi datter av ragga. Og så kom kvöldet. Og en av mannskapene var så gruvelig han vel kjente vi en kvoivesking som var. Det var noe som vindmenn. Det var bare et par eldre menn. Og en av dem jeg fyltes ved en og sandtingen, nå hittet vi en mann, en eldre mann av vennen, og hesen presenterer altså så som mann, eller sånn til hesen her, mannen som kjente kvoivesking. Det var ikke Leabo, han bor jo som beinam til kvoivegar visse. Og vi fører så vi var dem som vi var vi. Og de åtte ikke baden, altså med vår kone kvoiv. Men vi hørte han føra loftet, og han føra klokka igjen og ullede, vi skumpa lukka som under hver annan, ja, nå må det godt for å være vant, han går nye da. Jo, han kommer at vi er i agra fløsken i. Ja, men vi fikk ikke mer enn som tvær luttla snapsar kvur. Men vi fikk nekve edda. Jo, så nå færre av dette til Vestmanna, nå hittar vi hinna bossmennene. Men vi gjør det så negmar i av luskaven en veien. Og her var det over til vi ikke leitet her opp, og alle noe som samme luskav i Vestmann. Ja, og så, nå lå i notten er sint, og nå blir alle så tunker i høtten, og nå får han alle leitet til Gottasen, og lukka som har vært inni og dem. Her la så døyrande fullt av folk av gulven, og det var hatt inni eisen. Og ein snorka i ved einen le, og ein ved noen øren le. Så det kom ikke blunter av møyne eier, så evig han de eier, og jeg ble så svanker eisen. Nei, så sa jeg skulle fære leita til baden, og få ham at her treit ikke inn. Jo, så ferdig til baden. Og der rørtes ikke en hare, det var så frialt og deilig å si. Og men jeg sitter, jo halte jeg til høyre et hossa for seg sjølvan. Jo, jeg slått det så bed, og jo, det kan ferdig at det er et sånt hossa for seg sjølvan. Og så halte jeg meg høyre, og hver i hessen, eller hetta si, og det hetta veri noen gærlen lai, og inn i ferdig. Jo, så ter ikke man lødda gint, og så sier han for seg, så nå fører det. Og nå kan jeg ikke si det edda, nå er en ferdig. Og det var til sjås jeg var ferdig. Og jeg fører så etter ødlom baden, og tar lov og stokk bonde. Større og smarre kvør om annan. Og nå vil jeg komme med en kvittbåten av en store deksbaten, stender han og grintar oppe nye ved som kvitta. Så la så etter saman. Og jeg får jo så i grutjen og som gaua mann. Og han var stort skjegg under hett og i kåd. Og baden var så pikka løyte som jeg var kommet nå. Jeg visste ikke gjøre via. Men jeg så finnes jo ferdig ui og noen, og hødde være oppe i ord. Så nå halte jeg de høyre åra slo ikke langt bort.
Och så ropade jag en damman på jag valsigna jag skonta så Olle kan alla det långt och hän. Jag får kanske vara i världen. Jo, det kan färdigt till som han löt han tråkas in i mitten och kommer bara inte åk. Och han är väl också större än bad än öppna bad. Det här var lantjaren och hötte kämpen den gamla in. Och då gav så god tid. Och vattnet rann och skedjen och alla sändningar. Jo, så kom han in i baden till den främmande mannen. Jag har inte anat jag vad det var för en man helt. Och tacka av mig så för det sa jag. Så behöver jag gå något och ätskilder var vin. Och jag får så att det där fiskar med Torid. Jag måste veta kanske en 2 år efter det här la jag och så det i la. Och ta var en kvivis gevi som flant alltid över annar bäste med. Och detta hade som man så fratte så var sant det att jag är så bjarga en man i Västmanna. Och nu pekar en av santingen som var Torid, han är väldigt långt fel. Och säger vi hämtar kvivis som annar bäste med var. Jag hattade med över som bjarga Johan Fredrik i Västmanna grinten. Och så måtte jag för att spela mig om en dag var Johan Fredrik. Jo, nu är det sån här som annar bäste med flera veda ingiftet till detta Johan Fredrik. Och Johan Fredrik var pappa Christian Emil. Och detta var Christian Emil. Och vi skulle ta pappan av i Hejanese. Och bara skulle föra till Kvivugar och Notten. Och så läs vet jag som gamla som och grinta ju vi är som vatten. Ja. Så det var i efterlöt. Ja, det var i efterlöt. Ja, det visst och sann. Ja. Kvarje ampo brukte tid nu tid var till Bjarka. Ja, det brukte så oalmindelig gav ampo. Hej inte varit hej ampo som var så hej alltid man hej en sorkar det att han så inte som alls skulle sjunga här. Det här var så onaturligt att han var inte så oalmindelig han var. Kommer snägg var väter ju. Och vinter gör det så oalmindelig för tre. Eisen. Och så en affär och i ampen solre. Ja, då jag tofter detta. Värda Norge som var i fedras. Han flöt ofta värda Norge fedras. Och så heja en av Taimon. Ett andra av Taimon som man som driver som man mest eller kanske se undangång med av vär. Finns ju han att ge att Taimon bäst och lära vad som tar kall. Jo, så det han gör det här jobb. Och han köpte som också fitta manell. Och så rakte jag manell upp. Och så flattade jag atto. Och så säger man akkurat att det samma stil som tar man samma strå. Ja, strå heter som man brukar ta med spinnor som torstelner och snaltan gånger i jögnen torstelen. Och stika det var nog så bra att det var att det kunde vara bra att den 5 tummar. Här var det inte i varsitt hår och lära bonden på samma mat. Och så förra jag inte in av så oalmindelig mjukon som bonden var föreskontag vajsen. Det kunde gott vara att det var bundet till det hela en dag. Och det här man sett så väl akkurat att det skulle vara något stålig och i snö. Och axlabonden hörde där alltid av Ulluntonajsen, ullbandet som vi drar. Och så vet jag inte att gå ägga skaj, men här har de inte med ånkan som det har brukt. Och jag vet att här var helt i försått och den gamla vännen han bodde nog bäst kött. Och ägga skaj var så läs våren att här var jag vet inte, kolla skajen var inte förestår, men man och du vet att det är en kolla skaj. Och här vet jag så var det kolla skajen, nej. Ja, man fick lite mer, ja, man fick mer än ett ägg på att här fick man. Men kostar då inte och inte bär nio rätten över kollaskan så får det inte ni ord det. Och han som inte behöver nu veta, han vill lyckas med en hals och missa allt som han inte vill bål. Och det här var så onaturligt ofta och inte hände jag det inte för det. Men så vet jag vi glopen då. Vi brukade alltid att dra en glop. Han var så onaturlig när han inte bättre. Glopen hejt över sig här. Ja, man kunde lägga äggen som man ville ha lagt. Vi glopen då. Och så kunde man få, ja, 6-8 ägg och glopen till grattis ja. Det så lea livet. Och när man ägg ville hanta och lea så kunde man fära ner och i pritteln av glopen och bara kvölva bort till det.
Så det är naturligt när skjuter på att han var. Ja, ja. Men inte är så stark att det vill inte fetcha time, inte negativt. Ja, så jag har alltid att det var inte särskilt vid sin ägga skajen ju tar högt. Det minns en av det att det var första för sig tjottan här bara rennen och jag var kommit så nio mötet till nyare fågeln här så Öjeberg mitt. Nu missar jag skajen. Det här bland alltid vara band och skajen och bunten och i lögnerna tatt framman för brinken. Så också jag med mer hetta man för att vara löje tinka nu helt med skajen. För ska nu göra så nägra vi onkar skaj. Men det är så väl och dontan. Att jag kunde färg om allt hemma som bära vi nämma fötterna och händerna vi. Jag förkam så le allian i etto. Men det bär inte till att det blir för näg prittelna tog sig emot. Nej. Men ska ju komma upp att den tar det allt rassligt upp då. Ta kommer eisen upp att vi. Ja. Men ta blev bättre bunt ja. Och tillfället i bergstotchen. Det var bara vanligt trä. Ja, det var ojämnt vid tog. Då är minst 3 män. Att här hött och ett nog äggviljande gammal rivja var inom storkväll. Det man sa flera sten i 1 år kvar oj. Jag lyckas man hålls lite någon lund. Jag såna läggter var kvälla beinen och som lugnat hej inte som man kör läggva fer upp och ner. Och kvälla beinen var så när Danna att här var lyckas som laxta mien. Jag tror att man la lögna så väl om man i jögna mien och som gav kvälla bein. Jag vill gärna väl. Men så var det att det jag säger här i Lojraberg. Här är nästan alla sådana tvär uppsor som man såg. Så ta nöjare uppsor, hon fick onkan bäst. Och ta måtte man lejta sig att få lyckas som en slattans stein bära och lätta lögnerna gång rätt. Och efter hemma blev det nästan dubbelt så tungt att dreja. Jag vet inte. Men så hade det här finns ju fräner om att här brukte en block till väster. Och det var just lika som en krossor. Det som gav bärstockor. Jag tänkte jag ett träd värster om, nog så fitt. Och det skulle vara stärkt och gott. Och så jag ett mitt ur sin här träden och attor. Och det var nog så långt eisen. Ja, jag vet, man kan ropa till 9 nätten. Det blev alltid jag visste 9 för äggen heter här. Det är långt träd. Jag inte stack han skulle tom. Ja, det var lojte. Groliga lojte. Och så uppe i att hoj ända någon attor i la mitten som man kan säga. Här var det som gav block och fäster. Jag vill gärna väl ni. Och så som tar sött ifrån. Så är helt självår att en pickfallsblocker har ju varit så allmänligen går och passar lite brukt till det. Och jag har ju satt här vid Albert och fiskade och att här var fullt av sådana gamla block och pickfallsblock. Så snackade jag med kipan jag var i hos för jo, säger han att här tog bära en block det här är sådana till som inte var brukt. Jo, så kom vi att till husväsen här och så fick vi en smi och gerungen hända gav block till stan. Och i år var det en dag här som långt trän och som jag om man och 9. Här var det så fuskant och hålgjort. Och här blev en sån extra härlig gjorder att slå ner och jögna detta hål. Men det var inte slå utan det var vödlödla gör att slå ner jögn. Och om man för det ja man kan ropa att det har gått bara ett lodj. Och det blev så sliga fast ner mot det som långt trän. Så det skulle inte rocka nägran vid. Och att det ute jag för i en ändan att vörstren och här var ett hål. Och här blev attor, ja man kan gott ropa att det rajpa för en ändan och eisen är bundet till häl och i ärva. Så han la så oallmynteligen väl, det var 12 slatt. Och han blev lagt så långt ut och uppsina som han torkade i vion. Så lögnan kom att ligga och läsade luftbäraren i rätten. Och nästan inte vi helt lilla näga sig. Ja, så kommer det som går där för han ska röjnas bästocken ut. Här måste helst vara och jag knadde allt. Och här blev så röjnt vi och någon. Och tar man dem till att det så allmynteligen väl, så visste jag väl att ganska sådana byggligare berg uppäten och nere till sälja vad det är uppäten.
Jo, och vi måste helst vara två som hade råd det här. Och nu kommer tre med vår, nu ska han så röjna så en konstnäsen. Nej, han har ju 8 år i åsen här, nudja blott. Nej, helt och hem med som är runt av flera ferier, det här nu inte 8 ferier till vidare var det så mycket. Och här ser 8 vitt. Det är alltid nästan han friktar för han får ha koppon på vi. Antingen fick han ju höddigt till att han friktar för in, det var inte men. Han helt han inte lite nåtrygg. Nej, han helt han inte lite nåtrygg. Det är investation. Men så blev det så förde han och då. Det visste jag ganska väl, jag vill gärna väl. Och här som man blev lärt den nya rätten som var inte lätt, jag vill ha på lianet ut här gånger. Om kan så få lea lianet ta i man så rätt eller om jag rätt. Och så nu är det uppåt. Nu är han liggande nägre, nu är det uppåt och ta han kommer upp. Då tänker han Lukas som den dojran aj. Och bär oran oj männen när skott gör det drivs uppåt. Nej, hin med som hej runt. Ja, hin med som hej runt av er och brukt verkstaden. Och visst att hur han skulle bruka så tog han helt att det är så allmänligen väl vi. Nej, hin raster rajeligen jag har inte något. Hetta för inte vara. Ja, så ena för så var prittelna löstare av någon och så blev halt och peol. Det gammalt var alltid att helg och peol kväll. Koste helnaj. Och så blev skriva upp allt och på en gång leip kväll och hur hej fint ju. Är det för sig. Nej, var sig navet. Nu är nägm brott till så. Det är käsken och prittel. Ja. Vill jag ja. Men det var nog inte här var inte böcker av här uppe i jorden. Ja, här plärar vi oss olycksaliga vantan mycket han och sugen uppe här som lägger böcker i. Det man vet inte fettig av ta i lunta sinan honker så sugen ner i vår antal föteren kommer och är fast inte han fer in i jorden. Och ta så onaturliga han skjort och friddelnar kunde slås in i mot. Onaturliga han skjort. Så han hejslige prittelnar in emot. Ja, han är väl snäggva för slitaren i mot. Det var en kivast. Men hur så länge brukte det så hentan här bergstatchen? Jag har väl brukt det än. Ja. Och till ända nu är det tvajl. Då tar play av bruka tvärlojner när det är drang. Och ta hela kvar lojna så i bergstatchen av bruka samma slä. Det är minst en av här. Han skåpen i get här var en äldre med av som lärde mig hur så det är bära med att vi har kommit in och som fåglar röker och så. Så han plantade ofta i areana hatta som tar ofta för det västare än i här drang. Och han brukade ånka till skaj och inte äggen nu vi. Du tar något inte säger han. Han kunde ge en saures vink aset har han kom in emot det att han fick riverna av sitt akkurat till pass in i an. Men hetta värst till. Du visste han hej några äggepriddeln på att han så sorgla han alltid. Till priddelna kom eisen in emot. Det var inte bara han kom emot. Han kunde inte välja där så. Så en av vi minns jag snackade ju vid en efter med bönten och tröv som var vänner och så igen. Mig till. Nej, säger han. Att jag ska inte lust efter honom. Det är på handavatan och täg man ju kan kvar människa förstånd att bryter han nästan för sitt ena steg. Så hatta hade en nejar mat som han väl last jag brukar. Jag ska inte lust efter honom säger. Ja, jag minns inte kvärt året det var och hetta kom för det men det var kom ut mot hästen. Och Lojna var omkant att komma hem tjogon, men hon var både nyan till Lojnhuset. Och Lojnhuset är en nog så stor stein som ständer rejligt om man för jockna där. Som är så oallmäntiligande vävebardet till en och ekviliane läst eller mors gröt och som gåa stein. Och tar flera brukan Lukas som till ojtet att här ute under västanför under öjden. Han räkar soret Lojnhuset. Och tar räkar man ut soret i isen. Men så vet jag och vi skulle färd efter Lojnene. Och här kom en äldre mäven till Lojn och spurte mig om hon inte skulle vara vi och kom efter Lojnen. Det är ju ut, här ska det komma. Och vi var så fyra, två var äldre och en var yngre nere och vi fyra för oss efter Lojnen.
Och det var nog så fruske vinter. Ja, han kunde ligga solig alltid. La kanske efter hade sunnan. Och det var så greita svart. Ta vi kom nian och brunna. Vi gick in i John och fjällsidan igen innetten. Så vi testet så lattast alla laja gang. Och det gick och en äggväljande väl av gankar. Nian norr om fjällen. Och vi kom så till Lojnhus. Jo, här ligger så Lojn. Och nu är det av vårt under fyra. Så alla skulle bära lojka. Och här gick undan, här äldre, jag minns inte kvar i undan gick, och vid var så tar attan. Och det var akkurat samma vägre vi gick. Jag minns att vi gick hem och mölen költ och om man för knäsen han väg. Det gick inte väl gärna gott. Så tar vi kom och som jag kunde mia mig till när jag hem och knäsen. Nu färdat här att få ett annat läge av gången. Och det har varit till det att vi får vintern mer av vankan och bräckorna färra av era örvis av ganka fram vid. Och detta teker till av västarna på ändamål. Så ser vi tar äldre männen och man tar ganka rätt. Yes, jag tar ganka rätt. Jag väl ser så ganka vara långt. Jo, och detta blir värre och värre. Och till enda vi tog att vi får vintern och i nackan. Och bräckorna får vi som har stora både till högre hand vi ganka norr runt och tar med tag. Så ser vi där det färgerna. Jag till ganka inte rätt. Det blir inte till. Till vintern kan jag vara skift så ser vi för till gång. Jag skulle tia. Ja väl. Jag ska tia. Ja, jag ska tia och ta 28 till och sunka till och vet att jag ja, på att det vet. Och vi ganka så vintern i banten nackan och bräckorna vi ganka norr runt bräcken. Och tar vi där vi inte nog så långt nu för att vara så det kan och skorv vi kommer gärna skrio vi kvass som gråte som rävla om man i oronkelstände. Och tar vi så skorv vi att jag kanske landa släppa långt. Så säger tre för vittar att nu är inte väl till nu har till första gången som blir oför. Ja nu för att stoppa här vi färdig inte långt. Och vi skulle färre hian fra sig vittar och vi skulle sätta kaus hian fra och vi skulle inte stögga för det var komma till kötten av fjällen. Jag har alltid haft det stora år att komma vid. Jag säger att kan gott välja men vi skulle då röjna det. Jag säger andra att hemmen äldre och så var tog han gontan. Ja, det är inte några tinker väger, jag ska vara den främste igång. Och så fick jag den främsta rinken av lögnen jag vet. Jo, vi hålls av akkurat då, vi gick akkurat motsatt attor. Nog så långt gick vi. Och så bäst som vi gankan och komma med bant av kötten av fjällen. Och här är inte Ivar stod inte kötten era fjällen utan hända inna. Och hon är bant upp från djupa del att slatta fjällen här i kötten av fjällen. Och det är reguljärna grundkötten. Till en sommar ser man då i den fullt av kompekon och så stod i kötten. Så säger vi där att nu, kvart halta till nu och gångerna, känna till tyg och nu. Ja, helder andra av tajmen, nu skulle vi känna någon väl, han tog till den dojran ajar. Nu känner vi någon äggviljan väl. Ja, det är alltså gott. Så förde vi det här ifrån. Och vi gick akkurat som man hade gick nyanetten i iverrätten som vi uppfattade. Ja, och så kom av domarna till brunnen och det var så spegelsklart när under brunnen. Så väcker vi akkurat att säga man tar som för nianet. Så tar vi inte i vad stod några gånger att det är klart vad blir. Och jag minns så ofta när det är gott läver av morgon och dansar och allt det här och känner inte värre ferien. Det var inte socialt. Sälja att det är högt och gör väl. Jag tar bland de andra vid sin hela komma så smojten och sätta sig under lierna med och Lukas som Lujan var i öjde och så får nu vojser i världen verkarna ganska. Vad sen nekva lujner att typ nu. Ja, det som är vad om. Här var en lujna där ofta för dranka lujnan idla och nadas lujna. Det här var samma egendomar allt. Men jag minns inte hvordan jeg var parter i våre til løgnene. Men så et år ut har bestilt denne nødja løgnen, og det var
holländare som bor i Skåpon, Loja Paul kallas han. Så finket han har bestilt en loin åt Holland. Och här var inte alltid loin och gav. Han stod allmäntigen vad hon var gav. Och ta var det flera av Taimon till överhuvud var det män som åtte eiendom som åtte parte loinen. Och ta var det flera som åtte eiendom som inte ville köpa part atter loinen. Och så vet jag, och vi blev bodna nägrer, la sporter om vi inte ville köpa en part i loinen. Och jag hade jag vid vår fyra. Här måste helst vara tvär av skåpon och tvär av sante som köpte som man kör. Köpte kvar som part i loinen. Och det har så varit till här till dags än på hämtamaten. Och tar åt så loinen för sen och djupa verket. Och här var det, nej, här måste helst vara fällas loina begynna. Men så var flera år och tar onka loin 8. Och tar lant onkon till loinerna, alltså dranka loinerna av bruka. Mer än så att jag kom till. Men tar hilte tar för och väl vi loinen. Och så blev det bara nej, tar fink onka loin. Och så var det tar köpte sig själver loin. Men att som var ju i tar vårder och här norr och skulle ränna ta 8 tar själver onka loinen då jag drank. Helst kanske inte lockna den helt. Och ta landet här en loin och kyrkjebö. Men hända loinen och kyrkjebö var så stort att han fick inte göra vi. Så tar det så pura ohjälpna till jag av. Och så länge var loinar. Och så lankar. Jag halte nästan en loinen till 3 mån och måste vara ena trosfavnar. Hon var inte långt allt. Nej. Och hin plade jag vid och knadas loinan i gladranka loinan. Hon var alltid 120. Men jag vet inte hur så långt och jobbar loinan var. Jag vet inte. Nej. Jag vet att jag var glömt ena loina ut. Ena loina som där uppe var ravna loina. Men hur så långt i hända ravna loina var. Jag dog inte nätte på sig. Men helst måste ju vara ena håll trosfavnar lång. Och henne åt alla egendomar som var. Och tar plade jag soja och var en enaste år efter Rams unko. Stunden vet jag fyr av somrige, för att det var smarre, och stunden vet jag att det var ute under att vara flågt. Då ravnen skulle inte nörjast. Nej. Och här plade jag vara, det som är minnes om, här plade jag vara över i äggjene och ute under Odnaberg. Och här plade soja. Ja. Och så hilde där ravnen och nyrja tannhåll. Ja, det hilde hon nyrja tannhåll, ja. Det minnes en affär, jag tar var vid oedar, jag var även som prästereis. Jag tar sig papen så att han i ägg. Och han kom attor, de ävensen hej snacka vi en fyr. Och i fadlade han fåra soj efter Rams unkor. Vall signa gärna röjn häva sig en livande till huset. Ja. Jo, papen kommer upp att vi en livande Rams unkor. Och han kunde inte släppas ur hånden nästan till han var så stor. Han kunde färra flaxa. Och för han flaxa så kunde han flaxa sig det av. Så fick han inte färra rojen och allt. Det minns att han får att ge henne edda. Och stunden gav tar hon och rossa lortar. Och stunden gav tar hon och små steinar. Och han slukte allt som kom för i. Ja. Ja, så kom han vid hem. Och så nu var vi tvär. Bittner om att förbära om att ta. Och det var så mycket sagt att det var då han är konfirmantar så det var väl konfirmantar och var i han överallt. Ja. Det vet om hästar så var så långt och stenflångter och mer så. Det minns att han kommer vi och i Todnos. Då kommer konfirmantan akkurat ut i ton. Och Toraren, han var så ett år yngre ner, han var inte ute i tonen. Ja, så ropar Evensen och Toraren. Jag tar Toravn och pratar med siran. Men du ska veta av tog att du ska ansa väl efter honom. Till vi skulle häva en lantje, till vi skulle lära honom att tossa en dag var raven. Men det var det inte så var i värld. Jag hade ravner måste läggas ut för att ja. Och det var alltid vid Rams unkon ta i såret och värld här hötte tar tämmar. Att han blev stjälla så olycksalig i ett land. Och det enda är alltid vi tog att onkon som
Och tar löttes av sommar som man kör. Och som forsk av själv. Klämmer av snören och forskjell. Och tar männen som tar löttes av sålla sig. Och inte visste jag för att vara kvett i hött i efter. Nej, det har blivit så oren atare. Bara fri. Ja, fri för det. Jag är inte fett, ja. Jag så gärna en mynd här Daniel för att du ständer i bonden och till rejer att för ut fyren att du är stå i gummiskål. Ja, i gummiskål, ja. Men det här var inte till ratta vid gummiskål. Det blev så att man kan sluta silke för i armar och då vill ha inte skullingar vid vi håntat hit. Det är visst inte så. Då skullingarna var så naturliga efter västa bruka. Och här plade jag veda stika. Ja, hans verk ofta kanske bunten till skullingren. Och så plade jag bruka äggviljan väl samman till vattaböga. Och stika på inte skullingar. Jag måste säga vad vattabög är. Vattabög? Ja, det är bädja och det vötte. Och det var alltid tantna som gick i fyrja skulling. Alltid och stund värt att här. Men man plantade i hävanal och travisar eisen. Och att hägga och ett hål att och ta vet jag bära sälkan och stränta i till stoppen all man hej. Jag vill inte få innan naler blev luktat till sig. Så man hjälpte sig också nägg och att hägga som man skulle hålla i att. Mer än så att jag kom till. Men skullingarna var så olycksaliga i hantir och gå och han blev nästan inte haler helt. Nej. Det här var så onaturligt ofta och ta flejt och skräp och som man säger. Och det här var så helt i innätten det här som fåglade något. Och vet jag vad så flejt allt och skräp. Och det här var nästan som man kalvar bäget och ganska ett. Jag tvanker var så skulle inte najsen akkurat som hivaska under ritten. Nettopp så lagt när vet jag vad. Men kort så tar till att gummiskeggen var inte så galen ta i torrt du är. Nej. Men ta måste man ha skåpan. Det var så ofta nu man brukar hällen, eisen. Mer än så tätt med fyr. Och hvis man hejer inte skåpan och gummiskeggen så lät man sig ur gummiskeggen och tar man ta foten att det tillsår. Ja, och så får han bär i hade den center gummiskeggen. Och det var sint att lät han färra, men tar man hejer skåpan då så blev han uppe av foten. Om man han får ner av hällen och skål. Ja. Men eisen tar det gummistövlarna eisen det är så inte mer än så. Ja, du tar för att bruka gummistövlar till möbler. Ja, till allt möbligt det gummistövlar. Ja. Man sitter haxna moten i var. Jag brukar gummistövlar. Ja. Har det få till fåglar. Kväll hade det vittigt med mat. Ja, men det är så forskjelligt. Här plötsligt jag vara antebrej eller drullor och det mjölk och kött. Och var en kallt och fåglar och inte var bättre än han äta. Onaturligt som det var gott att äta. Men inte var onaturligt han lojt. Sälja tog som skulle bruka sig som för det där i reisen. Han hade inte hon till när jag med det. Det har kallt varit om man och ge mera kött allt. Men det så det tar så att en av dem får lånen. Och ta det tar nägva med att han skulle vara långt tog i lånen. Jag tar att han ene med den som man hejer uppe i arta för 9. Och det sås det inte Petty och han vet att jag arbetar som hinnen är ont. Men det var inte alltid det finge vatten så. Vatten? Nej. Det var så det kan man gott se onka sen. Nej, men så verkar det här nere i hättlen nere under var där ännen då. Här är annars så dejligt känt efter hättlen. Och det här verkar alltid av vatten bergesvallet och gott att räcka. Så här fick man som i bokfyllna hvis man vill till sig jävligt. Ja. Men så tar man kom upp att ner och tar hade alltid eld och lura berg eisen. Så fick man dräcka för att de tar var hatt dräcka på. Och så hade tar äckelmat eisen för eld det var att bland jag sätta något som bragägg, dira glövarna. Jag vet inte om man ropar att koka eller stejka och det var så annat här. Och det hände sig oalvinterligt ofta när de överhuvud stod en och divor och långt det sättet så skulle ta ända vid sån här dag. Att det skulle vara kokat eller stakt. Att det brast allt som han fick lägga upp i skorsten av sån här. Som det sprutta i sån här. Och det var ett rävligt knall i äggen att ta. Kom eisne folk att
Njösnast hade varit. Ja, det kom negg folk an josna. Ja, ekviliane negg. Bæje som var ytles folk, og bæje av santi overskåd. Ja. Og det var så iverhøver, da vi var i okna der. At lærere kom og skola bøndene vår. Det var godt. Unaturlig. Og det ble alltid vært gammalt, at hver fikk stod jeg at det visste. Jo, jeg får ikke være negg, og sandene ta ble det til her. Og det er bare for myntar sævlig, og alt gikk vi. Og til enda vi tog at her fører nye som man ikke reninga mennene ned. Jeg minnes at skåpeninga tøtte det ofte han visse nye at hegga oppa band, som man sier. Jeg var fugle, og ja, jeg vil jo ofta. Jo, bøylerne var det salgjane vøkker og vøkker, jeg vil jo. Ja, og skåpen her kommer til så bæg vi døver og drekka til gikk og flere for hun det i nye. Flere det fedelig. Og det var ikke annet å si at han som sa, han måtte så framtrinne fram om alt på, at det måtte bæg si kjott og vel ved tog. Men de får til hus hver kveld? Nei, vi får ikke til hus. Det ble rant fra egget av. At ta ble ikke ferdig til hus for en liget vær. Men ta vi brukt det som gamla testamentet, alle var der nede. At ta liget vær, arena og eggene var kommet og litt, ja, jeg vet ikke man kan si, og i middelen, sikre enn i vestaren. At ta ble ferdig alltid til hus som din. Og alle sandengane svev og skåpen, der får ikke heim. Og så ta I lost var blivet at, og så ble på det ut, og så var ferdig sted at. Og ta var ut av fyrsta ved at jeg var å få teggen opp som kom over, som man skulle tilhølte her nede. Og så ta jeg var kom vi opp, så ble rundt og jøgne kvittas ned etter de aller fredaste som var. Men her gav var at ta man seg ansemaltor, og jeg var negg. Så nøyte man ikke knåsast etter 1 og 2 og 3. Det var bare legge vær som kikst vær på. Få som mest fyr. Ja, få som mest fyr og gjøre skjått av. Ja, det er nødt at her kom ikke for sandene, at alle var oppi egg, og ta måtte løgna være sånn egg lanker. Det minnes en av her og ta 8 tar onka løgna, og så landet tar en og kyrkjebø, og ta fladda bruk I høtta. Men på var så stått at hun kan ikke gjøre vi en negras igjen. Og ta ble ikke bort som negrare enn til sommarkjøtta. Men ta var ikke vi, ta var som man gjorde jo fiskar. Nu nevnte du, Daniel, at du arbeidet etter gamle testamentet. Hva mener du egentlig ved det? En av det? Jeg vet ikke hvordan man skal si, ja, men det var det gamle leie som brukte vær, og som det høtte brukt som man gjorde. Ta I den våren år I morgen. Fra fotnær to? Ja, fra fotnær to. Jeg visste jo ikke annet. Ja. Hvordan gjør det så ta? Hvordan gjør det ta? Ja, det var også 1 og 2 trudger nere ved løgnene. Og det høtte som man sier, det som var det her av pjøkken og mætti og alt nye visste her. Og så får det som etter våre. Vi platta ved 1 og 8, nødjo, hentes kanskje 20 menn. Og vi får så vi neggen lesnes bont og nye rettene. Det første ble lagt ned om overste lesning, så kallt lav, og så kom han ikke almindelig en lange lesning, og han la så skraven I soveretten. Jeg minnes da I Hanne Peter og Egingen år til sommer, at han visste det som bøkker man gikk og gjør, og særlig ein, at han var unaturlig en leisor. Og jeg sier så vi Hanne, hette man for å vente gale tjågene, bøkker man for å ferdig, og smerde var den unaturlig. Nei, eller han, det måtte ikke være bil. Ikke nei. Nu skulle vi bruka ett annat lät ha för norraten nästa där vi skulle ha hemmara vi och vår och så skulle vi ha konkar som eja gånger I jörn. Jo så blev just och så blev vår och så sli in och så blev läsningen grederigen jörnen egen. Och ta vet det onaturliga stutt och ta kom och luta att vi på av honden om man böcker färg. Ja man får onkast det. Ta jag här så dejligt. Och så kommer att en liten hål. Og det var, jeg vet ikke hva det kan være, her måtte være nesten denne tog ikke favna ned hålen. Og her måtte alle lesninger være. Og her var så skapet her, og lukket som midten av her som gav hål, at her var ikke man føddene å komme inn og møte, da man skulle lese seg opp. Men her var det så fitte bøkker, og han som kjente til dette, og kjente til som man ikke forholdene her, og ved noen knapper han kunne gjøre av svadj, og få seg reiven inn av bøkker. Og så kunde jag sitta och kvilla sig ut I jævlig.
Men överhuvud vill det här alltid häva i band och mina. Och tar som var kommer upp om, tar skulle så jorsbonen till att komma. Du går för ett örentott. Men det är inte så strukande i isen. Men nya vi här måste inte vara stora läsningar. Men så platt tar rant och västaren. Det var så nägvel omkring nygren och sikren. Och så platt tar att slå häl 9 år. Här uppe som äggen blev ödelagd i ena ryggen. Och så hade det lögnerna. Bunte lögnen om hälen här uppe. Och så brukade det ta det här som eftervärda lögnen. Lukas som ha i handen uppe och 9 så lasna. Så lögnen var så mycket lång att här leipes inte var mitten. Och hissen uppstandare som hon var först oj. Att han blev bara gjort det sintor 9 år om äntan. Så att han läs i äntan han fick man bruk lukas som tilläsningar och halta sig. Men har de så för att arbeta efter Nya testamentet? Ja. Och ta hade tar så nägvel omkring lögn. Jag vet ju hur lögna, ja lögna. Det var samma lögna, dranka lögnan och knandas lögna. Det samma var egendom. Och lögna var 120 famnar lång. Och ta rak lögnan. Lukka från äggen i och ner i jöggen. Nu tar väl säga så får du alla i lunna. Nej. Ta för då. Bära tann i lögnerna som sa. Ja, en platt jag vet nere i en dejliga slattar i Häddla och sitter här. Och västare änne. Och han huggde så ett man som sa ju Sigre änne. Ja, han sa så onaturliga väl. Han kunde snacka som han skulle tunat hos baj. Ja, han sa nästan lugga nya den som hi sa i 9 år. Så han sa upp till den som han säger. Ja. Och det vill säga att det mesta folk kommer sitta upp i äggen. Ja, allt folk bara på äggen. Allt samma. Får ju hänt det här. Att män gåust vid att färra nidre upp i läsning och istället för bara hödderna länka lujne till Simon. Ja, här måste vara tajm och grunden. Att här var, som man inte skulle nästan vara utvald folk och hatta sig affärerna i. För det var så onaturliga nägor som vi chattade sig affärerna i det. Det vill säga att det får att trauta folk. Ja, det får att trauta folk i. Och så var det eisen att det här bytte så nägor till pastor. Så att det var så faj män. Att det var en 90 och det var en 20 över 20 män. Och alla skulle ha part. Så var det så. Men här var så naturliga näglattar så att han som tar var i ärva. Här var så naturliga slatt, ett grulan slatt för äggen i vinnätten. Och ta jinket här som man vill lögnen. Och så skiftet här. Nägre dröv och nägre jinket så om man natten. Och här gick så allt, lögnen gick alla samla toggen. Och det var så oallmäntiga nägvede för ett han som säg. Så tar man sojor och det var ett tidigt tag för ett tag. Så grättet han nästan inte att det inte glöjer utdaten. Och ta vid det så var ett odluxaligt, knappligt hiss och i mannen som sojor. Det ger inte sömnet, det ger odluxaligt land för tredje. Onaturligt land. Men ta det var inte vid lögnen. Så gånger han lukkar som fot gånger späglen i vetten. Och det är så oallmäntiga när jag vet för han som sojor på att han var. Ja, Daniel, så för det att tacka dig nu vi för att gevast. För att du vill vara vi händan dagen och sagt okkom fra ödlennesen här. Ja, det är inte något tacka för, men jag så vill jag sända en tök till alla. Som jag har stakas vi. Bär utanför i uppsena och innanför i uppsena. Och nägver är under grön och torv och det ska helt inte vara glömt. Då tar vi så oallmäntiga lea ler eller lägga lea och tollner och i alla matar. Och där ser man mesta prusen och på. Ja, och så vill jag sen tacka Svajen hans för att han har eisen lagt det klubbe till. Ja, så vi sända ödlund heimon goar tatcher. Ja, vi sända ödlund hjärtaliga goa tatcher. Ja.